Shalom, shalom, shalom. ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيم بسفينس كاتروم ليدلو كابنا CRV studion لهم مزينا دلنا. Det är er broder Saladin med er broder Sam som kommer från CRG-studion. لو مدما نزمع التزخولنا هيوت كالك نكافلينا. Och idag kommer vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. لو من نكافولك قالدما بكل وهبتنا نأملاخ نخبر رودلي. Och dagens titel det är Ära Herren med allt du äger. يسي كابتا حدا نجزابير مخبار كنلا مروزلنا بجنزبنا بوهبتنا نأملاخ مخبار نأملاخ مملاخ كنمارا لنا. Så det är ett annat sätt som vi behöver lära oss att ära Herren med. Och det är genom våra offer, våra pengar och våra ägodelar. بصحات كريستيانات بوهبت كان أملاخ مخبار أي تمارو. Det är många kristna som inte lär sig att ära Gud med sina ägodelar. وتصيتنا تدما أبيوتهم بلتسقنا أي رأيني. Och därför så ser man inte resultatet av det som det hade fört med sig. أب إيكونوميناتهم بلتسقنا مفراي موتا أي رأيني. Och därför ser man inte fruktsamhet av deras ekonomi. إذا بلتسقنا دبلك قال كاب جنزب زحلفة عزيو هفتام قالي. Det här ordet att överlägsen fruktsamhet är högre än ekonomi kan hämta. يسي أنت دا أنا أملاخ بجنزبنا مخبار نأملاخ بجنزبنا مملاخ أنت دمايرنا. Om vi lär oss ära Gud med våra pengar, att vi tillber honom genom våra ägodelar, vår ekonomi, نرأسنا أبناي هيفن سابلاي كرخوينا. då börjar vi finna våra liv i att där himlen sponsrar oss. يسي هيفن بقى أب كل نجاراتنا هيفن منشنا كون كلهم رأينا. Då börjar vi se att himlen blir vår källa i allt det vi gör. مصحف قدس كنزي عبد مثالي معرف سلسته. I Ordspråksboken kapitel 3 står det så här, تقصد från vers 9. بتريدك بخل بخري فريات كان نجزي أبيهر أخبره. Ära Herren med vad du äger och med det första av all din gröda. بتريدك بزلك أتاوس نجزي أبيهر أخبره. Så med allt det du äger och det du får, ära Herren med det. እንደገና ድማ ببخرነት ببخرو هبتك خان እግዚአብሔር ከአኽብሮ Och ära han med det första du får av din gröda också. እዚ በخሪ ኢልዎ ዘሎ ናይ መጀመርታ ማለት እዩ Det första som han står, det är något som är det första du får. ንኣብነት ስራሕ ክትኣቱ ከለኻ ቀዳመይቲ ወርሒ ዘላ ደሞዝካ በخሪ ያስ. Så exempel när du startar ett arbete, den första lönen du får för den arbetet du har arbetat, det är det första. ኣይትብልዓዮ እሱን እግዚአብሔር ሓቦ ይድብለካ ደሎ. Det står, ät inte från den, ge det där till Herren. ምክንያቱ ኣምላኽ በخሩኹም ናብ ቤተይ ኣምጽእዎ ኢሉ. Och det är för att Herren har sagt, hämta det första till mig. ምናልባሽ ነቲ ውሳነ ክትውስን እዚ ዝኣክል ነገር እንዳሕር ጎይታ ሂበንታ ክትተርፈኒ ክትብል ትኽእል ኢኻ. Du kanske har i dina tankar, om jag ger det här till Herren, vad kommer vara kvar för mig? ትራስትሚ ክድነቕ ኢኻ እንተ ጌርካዮ. Tro på mig, du kommer bli förundrad när du har gjort det. ምክንያቱ ኣምላኽ ንትኸስበሉ ነገር ኢዳ ግበሮ ድብለካ እምበር ንትኸስረሉ ነገር ግበሮ ኣይብለካን እዩ። Och det är för att Herren säger endast till dig, gör det här för att det är för det bästa för dig, att du går och blir förökad av det, inte något går minus av. ብናይ ፍታው ውህበትና ብሞባእና ብዕሽርና ንእግዚአብሔር ነኽብሮ. Så låt oss ära Herren med vår tionde, med vår offer, med våra ägodelar. ይሲ ናብ ቤት ኣምላኽ ክንመጽእ ከለና ጥራሕ ኢድና ኣይንምጻእ. Så låt oss inte komma tomhänta till Guds församling. እቲ ምስጢር ንምንታይ ምዃኑ ክነግረኩም እየ። Jag ska berätta för er vad hemligheten är. ምክንያቱ ናብ ቤቱ ክንመጽእ ከለና ብኣፍና ኸነምልኾ ጥራሕ ደይኮንና ብውህበትና ድማ ንጎይታ ኸነኽብር ክንመጽእ ኣለና. Och det är för att när vi kommer till församlingen, vi ska inte endast bara ära han med våra ord, vi behöver också ära han med våra ägodelar. ካብቲ ሓደ ጽቡቕ ኦፖርቹኒቲ እግዚኣብሔር ንዕኡ ከነኽብረሉ ዝኸፈተልና ኣፍ ደገ ብውህበትና እዩ። Så en av de möjligheter Gud har öppnat för att vi ska kunna ära han, det är med våra ägodelar. እዚ ነገር እዚ ንጠቀመሉ. Låt oss använda oss av det. ይሲ ዕሽር መሃብ ንቤት ኣምላኽ ዕሽር መሃብ ንእግዚኣብሔር ሶሪ ኣብ ህይወትና ከዳስ እዩ። Det är viktigt att ge tionde offer till församlingen i våra liv. ኩሎም ዓይነት ውህበታት ኣብ ህይወትና ኢምፖርታንት እዩ። De delarna är viktiga i våra liv. ሪኹም ብውህበትና ኣምላኽ ከም ዝኸብር ብዙሕ ግዜ ስለ ዘይርድአና ወላ ሞባ ኣብ ቤት ኣምላኽ ክንህብ ከለና ሓፃውን ኣኻኺብና ኢና ንመጽእ. Och eftersom vi har inte förstått värdet i att ge till Herren, när vi är även i församlingen och ska ge vårt tionde offer, vi samlar de mynter vi har kvar bara. ምክንያቱ ንመን ንህብ ከም ዘለና ስለ ዘይንፈልጥ እዩ።
Och det är för att vi har inte förstått till vem vi gör det till. ንቤተ ክርስቲያን አይኮናን ንህብ Det är inte till församlingen vi gör det här. አምላኽ ግን በቤተ ክርስቲያን ገይሩ ይቅበለካ Men Gud tar emot det genom församlingen. ስለዚ ንኣምላኽ ከም ትብደለኹም ክትሓስቡ ኣለኩም Så ni behöver tänka att det är för Gud ni gör det här. መጽሓፍ ቅዱስ ማቴዎስ ምዕራፍ 2 I Matteus evangeliet kapitel 2, ጥቕሲ 11 i vers 11. ናብ ቤት ኣትዮም ነቲ ህፃን ምስ ረኣይዎ ኣዲኡ ረኣይዋ ፍግእ ኢሎም ድማ ሰገዱ ሳጹኖም ከፊቶም ከዓ ወርቅን ዕጣንን ከርበን ገጸ በረኸትን ሃብዎ Och det står, och de gick in i huset och fick se barnet med Maria, dess mor. Då föll de ner och tillbad honom, och de öppnade sina skattkistor och bar fram gåvor till honom, guld, rökelse och myra. እዞም ሰብ ጥበብ እዚኦም ኮኸብ ምልክት ምስ ረኣዩ ንጉስ ይውለድ ከም ዘሎ ፈሊጦም Dessa vissa män, när de såg stjärnan, då förstod de att en kung håller på att födas. እቲ ብማህፀና ዴና ማርያም ድተወልደ ንሱ መን ምዃኑ ፈሊጦም Och de kände till och visste den här barnet som föddes av vår mor Maria. ጎይታ ምዃኑ ንጉስ ምዃኑ ተረዲዩ De förstod att han var kung och härskare. ንንጉስ ድማ ጥራሕ ኢድካ ይምጻእ እዩ Och de visste att man inte kommer tomhänt till en kung. ዳስ ዋይ ጌና ኣብ ህፃንነቱ ከሎን ኢየሱስ ብዙሕ ክብሩ ውህበት ሒዞም ኣብ ቅድሚ ቀሪቦምሉ Och därför redan när han var bara ett spädbarn, de kom fram med offergåvor med kistor av guld. ላዘር ኣብ ቤት መጺኻ ቤት ኣምላኽ መስዋዕት ክስውእ ከለኻ ንንጉስ ድምጥኖ መስዋዕት ሰውእ Så mina syskon, när ni kommer till församlingen och ni ska ära Gud, hämta det som en kung förtjänar när man kommer inför honom. እዚ ነገር ክትገብሩ ከለኹም ነቲ ቤት ኣምላኽ ንጥቕመለና ድብል ርእሲ ከይህልወኩም Låt inte er tankesätt bara fast i att det här är för församlingen vi gör det. ንገዛእ ርእስኹም ጽቡቕ ኦፖርቹኒቲ ተኸፊትልኩም ከም ዘሎ ንርእስኹም ትጥቕሙ ከም ዘለኹም ሕሰብ Börja tänka istället att det är till er nytta ni gör det här, att ni öppnar en väg från himlen för er liv. ንጎይታ ተኽብርዎ ከም ዘለኹም ሕሰብ Tänk efter att ni ärar Gud med det ni gör just nu. እንተ ደኣ እዚ ነገር እዚ ጌርኩም እንታይ ውፅኢት ክትርእዩ ኢኹም Och när ni gör de här sakerna så kommer ni få se resultatet av det i era liv. ምሳሌ ምዕራፍ 3 ንመለስ Ordspråksboken kapitel 3, ጥቕሲ 10 i vers 10. ካብ ሸዓተ ከምበልኩም እየ ብጥሪትካን ብኩሉ በኩሪ ፍርያትካን ንእግዚኣብሔር ኣኽብሮ ሽዑ ቆፋፉኻ ብብዝሒ ክመልእ መፅሞቕ ኢኻ ከዓ ብኹልዒ ወይኒ ክቐፅፅ እዩ Så från vers 9 står det: Ära Herren med allt du äger och med det första av all din gröda. Då ska dina lador fyllas av rika skördar och dina pressar flöda över av vin. ይሲ እንተ ደኣ እዚ ነገር እዚ ጌርካዮ ናይ ምልኣት ህይወት ከተስተማቕር ክትጅምር ኢኻ Så ser ni, när du börjar göra de här sakerna så kommer du få njuta av livets fyllhet. ምትርፍራፍ ኣብ ህይወትካ ክበዝሕ እዩ Det kommer finnas överflöd i ditt liv. ብመጠን ብውህበትካ ንኣምላኽ ዘኽበርካዮ Med det mått du ära Gud med dina gåvor. ኣብ ናይ ምትርፍራፍ ህይወት ክትሕንበስ ክትጅምር ኢኻ Med det mått du kommer också leva i överflöd. ስለዚ ብውህበትካ ክብረኒ ዝብለካ ዘሎ ኣብ ናይ ምትርፍራፍ ናብራ ከምብረካ ስለ ዝደልየ እዩ Varför Gud säger till dig, ära mig med dina offergåvor, det är för att han vill att du ska leva ett överflöd liv. ዳስ ዋይ ኳይና ወላ ዕሽር ክንቦና ኣምላኽ ንፈርሕ ዕሽር ከነምፅእ ንፈርሕ ክጎድለኒ እንዳበልና ዕሽርና ደይ ንእመኑ እኮ እቲ ምስጢር ስለ ዘይንፈልጦ እዩ Så varför vi blir till med rädda när vi ska ge vårt tionde, det är för att vi tänker att jag kommer saknas, någonting kommer fattas från min ficka. Det är för att vi har inte förstått varför vi ger. ኩሉ ውህበትኩም ንኣምላኽ ኣኽብርዎ ኣብ ናይ ምትርፍራፍ ዓለም ንርእስኹም ክትረኽብዋ Ära Gud med all era ägodelar så kommer ni finna era liv i ett överflöd. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.